Hej mina vänner och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna Catrice Cosmetics adventskalender. Och den här adventskalendern är en sån här kalender som man bygger ihop själv. Så jag antar att produkterna kommer typ ligga lite huller om buller i den här. Likt den förra Essence-videon som jag precis har lagt upp på kanalen. Catrice har precis kommit till Sverige. Och det finns på Lyko. Tyvärr verkar det inte som att de kommer få in den här. Jag har beställt den här på sidan kosmetik. Och sen en 4 och sen less.de. Det är en tysk sida, de har massa olika märken som Catrice, Revolution, Essence och sådär. Och jag beställde den här när jag såg att Lyko äntligen hade fått in märket Catrice på sin hemsida. Och då tänkte jag att ni kanske ville höra lite mer om Catrice och jag ville gärna ha den här. Jag hade först tänkt att beställa den här så att det här skulle vara min faktiska adventskalender, att jag skulle be Fredrik göra ordning den här och öppna den här varje dag fram till jul. Men jag bestämde mig för nu då när Catrice kom till Lyko att jag lika väl kunde öppna den för er. Så jag hoppas att ni taggade på det. Så det finns alltså, vad jag vet, ingen reklamlänk till den här. Så ni kan inte stötta mig genom att handla via min länk, men ni får gärna handla den ändå givetvis, Cosmetic for Less. Det är en helt legit sida, frakten går superfort. Jag beställde den här i slutet av förra veckan och det är idag tisdag. Så den har kommit väldigt väldigt snabbt. Förutom det så tävlar jag ut 2 stycken stora Body Shop kalendrar på min kanal. De kostar 1395 kronor styck och jag tävlar ut 2. För att veta hur man vinner en sån så kolla på Body Shop videorna. Jag har länkat alla spellistor och så ner i beskrivningen. Jag tävlar också ut en vegansk kalender ifrån Revolution som jag hoppas ni är taggade på. Men idag så är det Catrice. Catrice är ett jättepopulärt märke och jag är övertygad om att ni har hört talas om det. Men jag älskar det. Så vi får se hur det ser ut här i helt enkelt. Ja. Yeah. Okej, på toppen då så finns det vad jag antar är 24 stycken lådor eller smällkarameller eller så som man då kan göra i ordning. Jag kommer nog spara dem för att jag är lite sugen på att göra min egen lilla kalender till jul. Och här i ligger det bara massa smink. Så jag gör precis som Essence-videon att jag vänder den här lite upp och ner. Och sen börjar vi helt enkelt att dra produkterna. Jag har testat ganska mycket från Catrice men antagligen inte alls så mycket som jag tror att jag har gjort. Men Catrice finns i Spanien och så via hus i Spanien så jag har handlat en hel del. Och även pratat om Catrice en hel del på min kanal. Men nu kör vi igång. Ooh! Det första som jag plockar upp är en limited edition advent calendar powder brush. Gud, den här ser jättefin ut. Alltså jättefin, jag ska bryta mig in i den direkt. Ni vet ju vad jag tycker om borstar hörni. Men gud, jag får komma in i den. Släpp in mig! Tror att jag har lite verktyg här, nu ska vi se. Ooh! Super fluffy! I like it! Den känns jättebra! 100% gonna keep that! Släng skräpet på golvet. Skoj! Bra början! Nu ska vi se. Sedan är det, i nästa så är det från Catrice Prisma Chrome Lipstick i Rusty Rose. Åh! Oh! Alltså Catrice känns så mycket lyxigare än de andra budgetmärkena. För att det är fortfarande inte sådär, du vet, svinbilligt, men det är absolut inte dyrt. En foundation kostar under 100 spänn liksom. Men alltså den här känns bara så lyxig, dyr liksom, den känns tung. Och jävlar vilket fint. Det är till och med tryckt Catrice på själva läppstiftet, vilket är en dyr del utav produktionen. Gonna keep that. Oh, börjar riktigt bra! Nästa är ett Rock Couture Vinyl Black Liquid Liner. Spännande, den har lite så här spikes längst upp, den ser jättesvart ut. Jag vill inte bryta förpackningen för att då börjar ju tiden gå på hur länge man kan använda dem. Jag kan bara ha så många eyeliners öppet samtidigt. Men wow, long lasting black eyeliner with high shine vinyl finish och brush tip for precise application. Alltså wow. Än så länge, det här börjar riktigt bra. Alltså löjligt bra. Nu ska vi se här. Nästa produkt, ooh! Light Spectrum Strobing Brick i Candy Cotton. Kolla. Jo, det här måste vi testa i en video hörni. Det här ser svinfint ut. Excited. Åh oh, gud, äntligen några riktigt bra kalendrar. Jag öppnar 3 idag. Essence, Essence och den här. De kom båda två idag, eller alla 3 idag och I'm excited. Nästa är ett nagellack igen. Kolla färgen på den här. Jag vet inte ens om ni kommer se. Det ser ut som en oily slick, förstår ni? När man häller ut olja typ på marken i vattnet typ. Hur ser det ut? Gör inte det. Men så ser det ut. Satan vad fint.
Den där måste Maggisen behålla. Faktiskt, måste hon. Nästa är ett par fransar från Catrice. Jag visste inte att de hade det. Det här är limited edition advent calendar do it yourself false lashes. Superfina ser de ut, ganska neutrala. Men det tror jag att många skulle tycka om. De kommer jag nu att ge bort till någon av er, för att jag använder ju inte så neutrala fransar. Men det är väldigt kul att jag skickade med en. Sedan är det Ombre Two Tone Lipstick. Åh! Jag har några sådana här från Smashbox och så. Spännande. Måste 100% testa. Gud, det kommer inte bli någonting till giveaway från den här kalendern. Kan jag ju säga direkt. Jag är det här ni. Nästa är Glowdescope Highlighter Palette. Det är en cream highlighter palette. Ser dock svinigt fin ut. Glowdescope. I färgen 010 Glow and Go. Shit, den får vi också behålla. Den måste vi testa eller? Tycker ni inte det? Nästa produkt är ett läppstift igen. Och det här är i New York. Nej, förlåt. Legend Ultimate Color Legend Berry 450. Åh. Oh. Samma sak igen. Riktigt lyxig förpackning. Embroidered på läppstiftet med Catrice. Svinig fin färg. I'm so excited. Jag är typ arg på mig själv att jag sminkar mig innan där. För nu vill jag ju bara gå och sminka mig. Sedan är det en... Oh! Okej, det här är en eyeshadow palette, heights and lights, men allt jag ser är highlighter shades. Har ni sett något sjukare? Helvete, vad fin. Om de här är fina så behöver man ju aldrig mer en highlight. Här är ju allting. Det är lite lila, lite grönt, lite rosa, lite guld, lite typ lite mer kallt. Ja men jävlar vad fin. Här uppe har man en brons. We need to put that on our faces. Right now. Oh, här är något stort. Light in a box highlighter palette. Oh my lord. Holy lord. Den här, oj. Den här. Här har vi mig. Här har vi mig. Här har vi mig. Den här tar vi. Den, jag ska ta med allt mycket. Nej, jag hinner inte det. Jag ska till jobbet sen, men wow. Ett naglack i den här Spectra Light-serien igen. Och den är typ samma som innan, det här oily slick-grejen, men med en lila bas. Satan. Satan vad fin. Peel off glam glitter nail polish. Gud vilken fin färg. Jag måste se färgen. Åh! Gud! Jag vill inte ha byggda naglar längre. Jag vill lägga naglack på dem. Fast de här är himla fina, men wow. Vad har vi med det här? Här har vi Healthy Look Mattifying Translucent Powder. Hur är den här translucent? Luminous Light 010. Jag har en hel del complexion-produkter från Catrice. De gör en av mina favoritbronzers som jag äntligen kan prata lite mer om kanalen nu när ni kan få tag i det. Men det här ser ju riktigt lovande ut. Riktigt, riktigt lovande. Den får vi behålla och testa. Det här kan vara den bästa kalendern hittills. Fan också. Oh! Powder highlighter, kolla! Den här sortsar vi nu. Oh! I'm excited! Gud! Jag vet inte om ni ser, jag har dragit upp ljusstyrkan lite. För att det är så jävla gloomy här inne eftersom det regnar ute. Men gud, jag ska dra upp den. Oh! Oh my god. Oh my god! Vet du vad det ser ut som? Det här ser ut som Amrisi från Anastasia Beverly Hills. Det är mycket highlighter, hörni. I love it, jag lever för det. Sedan har vi ett till Peel Off Glam nail polish. Och det här är sån där peel off då. Och det här är ett guldigt glitter. Fattar nog för alla envisas mellan dessa jävla naglar. Det är väl billigt att producera kanske. Sedan är det en brow palette matte och glow. Varför vill jag ha glow i mina bryn? Men gud. Kolla. Det är som en skimmertjej i mitten. Vad ska jag med den till? Ska jag ha den i brynen? Hot Chocoholic. Eyebrow palette with a wax, two powders and a double-ended brush. Gud, den här måste vi testa. Är det tanken att jag ska ha skimriga brynet? Alltså jag kan typ leva med det. Jag kan typ acceptera det. Leva med det.
shit, det kan inte vara så mycket kvar här nu. Ett blur stick, insta to go. Det här är också ett där stick som ska blurra och nermatta huden tror jag. Det här måste vi också testa. Handbag approved, huset. Det är det sötaste jag sett. Vilken jävla kalender. Hur mycket är det kvar här idag? Ska vi se. Sedan är det en glow gloss. Och den här står att det är vegan på stora bokstäver. Okej. Okay. Nej, jag ska inte med allting. Snälla röra. Men jävla vad fin. Genomskinlig vit bas med guldglitter. Holy. Holy moly. Sedan är det ett, aha, det var bara locket som hade poppat ur. Brown Collection, ett nail polish. Brown Collection Nail Lacquer. Unmistakably style. Väldigt fint, ser ut som en väldigt fin brons. Love it, I love it. Det måste vara någonting mer här i, eller är vi på 25 redan? Det är två saker att hålla här i. Ett till nail polish, det är en gel lacquer i Creaming of Yore, lasting 7 days. Spännande. Sedan är det en liquid illuminizer strobing pen, ready for champagne. Oj, oj, undrar om det här är en dupp på champagne pop. Det vore ju något. Gud vad mycket highlighters i den här lådan. Om man behöver highlighters så är det det här, och det behöver jag alltid. Så är det här, åh det är två saker kvar. Så är det här lådan att vara. Det här är ett läppstift till. I deras Prisma, åh. Det här är typ ett rött bas med blått glitter i. Den här, hörni. Återigen samma sak. Sjukt lyxig komponent. Skrivet på läppstiftet. Älskar det. Catrice, Catrice, where have you been? Ni hör bara, så här, kolla. Alltså, så jävla sexigt ljud när det är bra komponent. Vad jag tror är det sista, jag tror att det här är det sista, och det är deras, en till highlighter. Shake Before Use, det här är deras Galactic Highlighter Drops. Shit, i Space Shuffle ska vi. Oj, aja, nu har jag ju redan. Oj! Vilken fin färg, vänta, jag ska visa er. Jag ska bara ta det som jag har geggat. Men wow! Kolla! Bra ställe att swatcha på, gräs. Det är liksom rött nästan, eller rosa till väldigt, väldigt gult. Wow, den där ni. Den kändes som smooth på skinnet också. Gud vad bra. Om man gillar highlighters så kommer det här vara lådan för dig. Det här, den här penseln är så mjuk. Allting var jättekul, lite ögonskugga, lite produkter. Sjukt rolig kalender, väldigt billig. Här låg det också sån här typ, alltså stickers, såna här till som vi pratade om nyss. Med siffrorna, vilka siffror som heter vad. Och den behöver jag inte heller kvar, men jag kommer att ha kvar kartongerna. Så himla rolig kalender, jag är jätteglad att jag köpte den här. Hoppas att ni taggade på lite Catrice. Vill ni att jag testar det här och lite annat från Catrice kanske, så skulle jag kunna beställa hem lite. Och så testar vi lite tillsammans kanske med dem. Jag har ju ganska mycket Catrice-produkter idag. Så jag skulle absolut kunna göra en full face. Det tror jag. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera. Slå på klockan. Följ mig på Instagram. Gå med i min smink- och skönhetsgrupp så blir jag svinglad. Allting är länkat i beskrivningen. Ha en fantastisk dag. Och så syns vi igen i min nästa lilla kalenderöppning. Eller en vanlig video kanske.